Så, har de bytt ut ett spelare? Det är inte regelrätt. Jag är bak. Är du baken på oss? Ja. Kör fort. Jag är där och nafsar. Jag täcker dem. Nu jävla blir tacklingar. Nu är inget skjutspel här. Där ja! Bakåt. Precis som det ska vara. Och sen hopp... Nej, vad tur då. Känner du han som åker runt? Jajamän! Så lätt! Kolla, kolla in den här reprisen, kolla. Nej! Där ska man ha honom alltså. Fy fan vad bra. Jag är kvar. Det var det snyggaste målet jag gjort idag tror jag. Tack Emil. Ja precis, det är så man måste göra för att få dig att göra mål i det här spelet. Ja, jag är död. Jag kommer tillbaka strax. Där, nej, in igen. Fan då. Wow. Hårt. Men, Emil backar inte på mig. Åh, oh, tack för han så dålig. Kör nu, ta mig, gasa dem för fan! Nej, hur fan! Jag hade ingen, vad trodde du? Vadå, jag hade ingen, man har alltid turbo. Jag körde en krax. Jag slut på turbo. Exakt. Nej, det där var, fy fan, jag hatar alla båda. Han förstörde hela min fotbollskarriär. Om jag nu hade någon på G så... Det där ska han få fan för. Snyggt. Fan vad vi äger dem idag alltså. Helt nej men det här är, känns inte rätt. De bara latchar just nu, jag känner det på mig. Ja, ja. Vi vann med 7-2 den andra gången. Första matchen här tror jag va? Nej, de andra matchen. Första gången blev vi utklasser. Men de har ju bytt ut syfilis mot Kassavada här. Så det kan ju vara det som gör det. För fan! Men fan, jag försökte få en epic save. Du bara, jag skjuter bollen mot bålet, jag ska ha en epic save. Nej! Mm, så går det. Fan också. Jävla aioli också. Paraboli. Okej. Okay. Vi leder. Det är halva matchen kvar. Ja, det är ju ingenting. Det tog ju lätt. Hur kan man missa? Hurru! Jag tar den! Skor! Bra kommunicerat. Oj, jag måste flytta spellagsloggan. Den ligger mitt i vägen för poängstep. Fan, vad snyggt mål. Så himla enkelt. Jag backar. Fan vad alla ska buffla. Oj förlåt. Ja precis, för alla ska buffla i sitt eget lag. Ja men det ibland är det bra för Emil kan få en att göra mål så ibland. Där ja, frontal. Frontklock bara. De ska inte tro de kommer här och tror de är något. Frontal dockning. Ah! Aj. Oh, jag fick ett save på det. Hur fan är det möjligt? Oh. Det var inte så nära mål. Över. Sorry. Shit. Nej, han gjorde en Emil. Och sen missade jag bollen. Där, nu tar du under kats. Jag försökte. Nej, och så flyger du över, Tobbe, vad gör du? Jag vet inte. Det har jag ställt mig många gånger. Det är frågan. Vad gör du? Nu då!
Jag är i målet, jag är i målet, så jag vet inte vad jag håller på med. Där! Inlägg! Det är Gasten, han är osäker back. Oj, oj, oj! Fy fan, vilken utklassning det är idag. Vi kör bara en match, va? Det är det här som gäller. Resultatet i första matchen. Enda viktiga. Nej, det här var ju för lätt. En backar. Jag kör. Jag backar. Okej. Ja. Och nej. Det är din, Tobbe. Nej, jag tar den. Det trodde jag. Och båda missar. Ja, det är långt. Bollen är långt bort nu. Oj, sorry. Jag trodde du åkte. Ja, det trodde jag med. Du puttar på mig. Jag fattar vinkeln. Hade du ingen turbo, Emil? Nej, den var slut. En hade jag. Gjorde en krax alltså. Ja, det kan man säga. Ja, det här måste vi hålla nu i 50 sekunder. Annars blir jag vansinnig. Jag stannar. Jag stannar. Jag stannar. Jag tar den. Tacklar dem. Jag fan som helst. Kolla, Gaston, han är osäker. Ett save på den. Där ja! Så lätt, nej. Det här har lyckats att min egen plan handlade. Så lätt, va? Nu är det min! Nej. Fy fan, Tobbe. Det var ju skott på mål nästan. Inlägg, bara nicka in den. Det är fan typiskt att man ska göra allting själv. Och så missar jag den då. Ja, det gjorde jag, men. Aj, ta den. Save. Ja! Det fick de. Ska inte komma här och tro de är något. Fy fan. Det räcker nu, va? Tycker vi... Vi har bevisat att vi kan spela, så nu kan vi lägga ner för idag. Jag känner mig ganska nöjd. Ja, nu är det Skåru-matchen. Vi måste komma ihåg att byta efter den här. Vi är orange. Ja, men, ja, yes. Kakmonster är sist, tror jag. Ja, jag backar. Och nej, där nej, den här banan är ju så jäkla dryg också. Nej, sopa. Alltså, hela regnbågsligan, det där gänget. Ingen har samma färg som någon annan. Alla har egen färg. Jajamän! Vi bara visar oss som är bäst! Skor, gå hem nu! Han gör en cykelspark in i mål också. Jag är sist. Ja. Nej. Den jävla Aioli. Sifus, vart är du någonstans? Ni får inte byta spelare mitt i säsongen. Man får ju ha så här öppen period där man kan köpa spelare. Det där är nästan regelbrott. Han snodde målet, men det är bra. Ja, internetsrubbel. Bra mål. Ja, men det förstår jag. Ja. Det är bra att ni hittar ping på 300. Det är skitbra. Man ska ha så högt som möjligt. Jag stannar. Ja, precis. Exakt vad jag skulle säga. Vad sa du? Högst ping när man dör vinner. Nu! Nej. Öppet mål! Nej, men vad fan. Jag valde att backa helt plötsligt. Nej, ja, vad händer? Åh, jag vet inte vad han håller på med. Det är vilken räddning. Nu då. Åh, gud vad det kliar. Nej. Herregud vad det studsas. Nu kör vi. Åh, in med en då. Svårt om man kommer från fel håll. Bollen i mål. Oh, det var nära.
Ah, båda missar. Köpa alltid över bra. Den där bollfan alltså. Hörru du, Sifus, inget taktikgrej nu att du sitter och tittar här och sen hjälper dem och det. Vad du nu ska hjälpa dem med att då? Vad fan händer nu? Ja, precis, för 2 sekunder sedan så åkte de hitåt. Ja, vi sett det. Okej då. Jag var tvungen att säga det, det hör till game mode att säga sånt. Och jag är i game mode. Au. Jag är i game mode nu. Game mode. Game mode ja. Flamingo som är tänd. Jag har köpt flamingo öl också. Nej, så hoppar jag. Hem. Ah, jävla jävel. Din jävla jävel. Nu kör vi. Nu åker vi. Nu, det är min. Nähä. Titta på min och lyssna på dem. Ja, men det är bra. Bra save. Nej. Fuck. Nu är det kris. Nej! Okej, det var rörigt där ett tag. Jag backar. Så den här jävla rampen, den är ju sämst. Ja, den här banan är lite smådrygg. Det är din kock. Bra, save. Den går inte in. Aj. Backar. Den ja. Nej. Sväng. Nej, vad hände? Jag tog den. Bra, Tobbe. Nu. Fan. Okej, jag kör uppåt. Gör det, jag håller hemåt en stund. Aj, så missade jag. Bra. Snyggt. Härligt. Där, ja. Fan vad snyggt. Mycket bra. Alltså, det är ju som att spela mot en jävla förskoleklass. Jag stannar. Okej. Nu kommer det vända. Vi kommer få så mycket skit. Ja, det var mitt fel. Det var mitt fel. Jag tar på mig det. Jag vet inte riktigt vad jag gjorde. Vi var ju några som missade bollen där. Så att okej. Okay. Då var det med skolklass nu igen, sa du. Åh nej, en var hög till. Bra. Nu heter det en kaosmånsätt. Nej, jag tror det. Jag behöver lite turbo. Den är slut. Men det löser vi där. Åh oh, nej, akta. Åh, oh, jag trodde att de skulle ta. Ja. Kom igen nu, håll det här nu håller vi. Kom igen nu, Krax, ta den där. Aj! Det är dackigt. Ja, det här vinner vi. Ja, nu ska vi inte vara. Nej! Alltså 2 i rak, det är ju passiken alltså vad det går bra. Woop woop. Emil gjorde alla målen. Upp. Match settings, då blir det 2 stycken hockey nu då. Ja. Ja, det skålar vi på. Ja, det skålar vi på. Skål, bra jobbat. Ja, det är en liten skål på det. Har du blåa laget? Åh oh, nej, nu är det hockey. Det har ju inte spelat på evigheter.
Men det är som fotboll fast utan studs. Ja, precis. Okej. Okay. Jag stannar. Istället för rund. Yes. Annars är det ganska likt. Jag tycker det här var roligare. Det är likt alls. Det är ganska likt. Jag gillar hockey mer än hela fotboll. Jag tycker det här var faktiskt kul. Sen att ja, jag är... Okay, är roligt. Jag kanske är dålig på det, men det är runkar roligt. Kolla, då är barns förskoleklasser. Alla följer bra brytning. Högst upp vinner. Ah, vart är jag någonstans? Där. Aj. Nej. Uh-oh. Här då. Den utanför. Jag tar målet. Save. Nu är det tight. Som flicka sa. Oh, den är borta. Den är mot dig. Bra jobbat. Bara rusa på den. Där ja. Oh, nej. Det exploderade så jag trodde den gick in. Där har vi den. Det var deras målvakt som exploderade. Och så missade målet i alla fall som hjälpte det. Kom igen då. Kom igen då. Ja, ja. Snyggt av mig. Det är bra jobbat, grabbar. Jag stannar. Jag gasar som en jävla idiot. Wow, jag flyger som en... Nej, nu är jag någonstans. Jag vet inte vart. Oops, sorry, det var inte meningen. Jag trodde inte... Nej, för i ja, men det var någon som sköt upp. Det var någon som var i vägen, snarare. Ja, ja. Nu ska vi inte vara elaka på varandra. Bra Gaston, bra, bra jobbat. Nej, för fan. Det var det värd. Om inte. Jag stannar. Chilla Tobbe, du späcker ven snart en två. Du, är det match så är det. Det här är liksom... Aj, ta den krax. Snyggt. Nu ska jag höra Tobbe på ett spel som han dessutom är bättre på. Vadå? Vadå? Jag är inte bättre på det här. Snackar du om det? En spel som du har kört mycket mer som du har kört. Okej, okay, nice. Snygg. Mer än två gånger. Snygg räddning. Top the Wild Lands, kanske. Mm, där då. Det är så dåligt med turbo idag. Jag vet inte vart den har tagit vägen. Ja, det är ju lite fler spelare ute på isen. Kanske andra som tar det turbon också. Inte bara gasa, du den här gången. Gasa. Oh, fuck i helsike. Det är min. Ja, det är bra. Du tog den. Ta den. Upp. Bra. Nej, nu måste vi få över den där på deras. Ja. Oh nej. Hörra, det är ingen fara. Vi tar den. Okej, okay, nu bygger vi upp ett spel. Aj! Nej, det är lugnt. Det går utanför. Ja, bra. Pew. Nej, fan, så missade den. Bra, okay, tack. Okej, nu då. Kom igen, Tobbe. Gasa på nu bara. Dog Emil. Nej, jag är här. Nej, mitt i gasar på så bara bröt ditt ljud. Nej, jag är sprängd. Jag är tillbaka, jag vet inte vart det är dock, men... Du är på det helt rätt ställe, var du. Ta pucken! Man hoppar över pucken för? Ja, men... Jag tror inte man ska hoppa så mycket i detta game. Ah, app. Nej! Och så tycker jag in den! Fasiken också! Jag vet inte, jag såg inte att pucken var på väg mot mig. Det var bara dåligt. Ja, nej, men nu vänder vi det här. Ja, nu tar vi det. Kom igen nu. Jag är sist, tror jag. Den är lättare nu. In med pucken i mål. Oj! Det är bra, Tobbe. Var du ens på pucken? Klart det var. Där sluddade jag lite.
Nej, det är bra. Välplacerad och planerad. Ja, eller hur? Jag stannar. Nej, jag flyger. Jag vet inte vart jag är på väg. Nej, men för i helvete. Jag kan ju inte missa bollen med pucken igen. Nej, nu är jag sprängd. Jag har fullt med turbo, så jag är redo. Vart fan är pucken? Nej, oh. Det är din kaps. Bra. Det är bra. Okej, vi måste få in den. Nu är det två mot en, två mot en. Bra. Någon bort hemifrån kanske? Nej. Slå inte in den. Shit. Det är lugnt. Det är ingen fara, det är lugnt. Kom igen, Krax. Gasa på. Du fixar det här. Nej, vad snyggt räddat. Ja, Där ja, bra. 20 sekunder kvar. Mycket bra jobbat. Oj. Är det som att sitta en bastu där? Fan vad man svettas. Jag ska nog flytta på fläkten nästa gång. Jag backar hemåt. Alltså Emil. Vadå Emil? Missar något? Nej, varje gång man får man en knuff i ryggen och den går helt på full fart. Men det är lugnt, vi vann. Igen, vad är det som händer? Vad står det? Jag fick en savior achievement, eller inte achievement, jag fick en savior... Vad betyder den här guldstjärnan? Tror du? Att du var matchens lirare. Ja, jävlar. Fan, Tobbe. I fan, hur hände det? Nej, det vet jag inte, men... Bara kommer in här och... Det är något fel server side på detta spelet då. Nej, lalla. Bara kommer in här och steppar upp. Men då har vi ju faktiskt funnit... om skulle vi få stryka resten nu så är det i alla fall oavgjort. Ah, okej. Okay. Tack, Sufus. Jag är i chock, eller jag är i... Ja, jag vet inte vad. Var fan är ni någonstans? Jag är inne i spelet. Jag känner mig ensam här. Ja, nu är det. Jag gasar. Jag backar. Så vi behöver bara vinna en match jävligt till nu. Nej! Det är nu de börjar spela säkert. Ja. De har varit lite så här. Jag vet inte. Vi har redan tre vinster, så vad spelar det för roll? Det kan ju bara förlora. De vill köra basketmatchen, det där det handlar om. Jaha. Vadå, är de duktiga på det? Eller har de sagt det? Jag skulle vilja spela basket. Uh-huh. Nej. Vi kan ju spela en basketmatch ändå. Ja, det kan vi göra, bara för skojs skull. Bara för att trösta förlorarna sen. Ja, ja. Alltså, vi leker med dem. Aj, fan, jag tar... Vi har inte gjort ett mål den här matchen, så vi kan ju ta det lite. Ja, snyggt. Ja, jag vet inte vad jag gjorde. Cashewnöt gjorde mål. Men jag satsade där. Visst vågat. Han var lite så här schizofren också, för han pratar med sig själv ganska... Nej, man pratar med chatten tror jag ibland. Vem? Du. Ja, ibland. Sifus här. Han, de byggde ut... Ja, Syphilus. Varför bytte de ut honom? Han hade jättehög ping. Han hade inte... Ja, jag tror nästan det också. Vem som helst kan skylla på hög ping, menar? Ja, det låter som du har lite hög ping också, som sagt. Nej! Bra. Nej, det...
Min. Kolla den där då, kolla den där då. Studs, nej. Hade den studsat en gång så hade den gått in. Bra! Tror jag. Det är din, Tobbe. Nej. Nej! Så styrde jag in den i eget mål. Rädda den åt mig. Jag blockerade. Vad fan är det? Jag står still och tittar på den. Nej, och så kör jag över. Vad är det här? Nu köttar vi. Okej. Okay. Så här kan du inte fortsätta. Vi måste göra ett mål. Men vad fan? Skjuter han på mig? Om alla personer. Jag försökte bara lägga ihop den och så stannade du mitt fram. Det är sånt som händer. Där ja! Så ska de vara! Äntligen! Jag forsade på högersidan där och bara la in den. Det är ju tråkigt att man inte har tittat i den här matchen. Jag förstår att ingen tittar på de här. Hatet som är vi på matchen är helt... Nej. Exakt. Våra huligansupportrar sen, och då kommer vi slå ihjäl varandra utanför. Japp. Ta den! Inlägg! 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 Nej! Inlägg i hockey? Har du hört något så dumt någonsin? Det är nya regler nu. Aj! Ja, men termen jag tänkte på. Ja, men det är... Emil är ett stort hockeyfan. Slart säger att kasta in bollen också, inkast och grejer sånt. Ja, precis. Aj, fan! Hörna! Nej, Galen. Vad gör du med? Jag står helt still och du bara cirkulerar in. Kolla nu! Kolla nu! Snyggt! Vi leder, vi leder! Upp, upp! Upp, upp! Jag stannar. Gasar, prova. Snyggt, Krax. Så jäkla snyggt. Han är lika snygg som jag. Såja! Och så gasar vi på allt vad vi har! Snygg lobb. Nej. Det var ett inlägg som det heter. En nick. Och den går in. Den går inte in alls. Den går inte in i mål. Men det är ju... Oj, oj, oj. Snyggt. Har de 11 sekunder på sig att göra två mål. Ah, det är så jävla gött att vi lurar dem så jävla mycket förra gången vi spelade mot dem. Nej, vi är ingen bra. Jag stannar. Det bästa är att vi inte har tränat skit heller. Jag har spelat hur mycket som helst. Ja, ändå är det inte ledande roll i laget. Jo, jag gör allt. Ja, jag skojar. Titta, jag fick med en prestation. Left wing, right wing. Segern är vår, segern är vår. Vi har vunnit, segern är vår. Losers! Okej, okay, vad ska vi spela nu för något? Vad brukar vi, vad skulle vi byta till? Det var den här drop shot eller vad heter den? Ja, precis. Tack Cyprus, känns bra. Du får kanske gå och trösta de dina loser-kompisar. Kanske borde träna lite! Eller så kan du börja... Känns bra!